Hej igen, nästa labb på distans. Och den har jag valt att kalla reflektionslagen. Det material jag använder är en laser, en spegel och en gradskiva som jag har ritat här på whiteboarden. Några begrepp som ni måste känna till. Den här sträckan när en ljusstråle går rakt ner och möter en spegel vinkelrätt kallas för normal. Sen har jag gjort 10 graders skillnad från normalen, så nästa är 10 grader ut, 20 grader, 30, 40 och så vidare. Samma åt andra hållet, 10 grader ut, 20, åt normalen, 30, här har vi 40 grader, då blir det 40 grader här. Och det jag vill att ni ska notera nu är hur den här laserstrålen reflekteras. Det kan man se om man tittar riktigt noga, för nu lyser den rakt in mot normalen. Längs med normalen 90 graders vinkel här mot spegeln. Och det ser bara ut att vara en stråle, den studsar alltså tillbaka i spegeln på exakt samma sätt. Om jag nu flyttar strålen så att den träffar spegeln med 10 graders vinkel. Då hoppas jag, ja det går nog att se i kameran, att det kommer en stråle här. Så när jag vinklar strålen 10 grader, då reflekteras den inte på samma sätt längre, utan den reflekteras 10 grader åt det hållet. Vi testar att föra lite närmare, ska vi se om vi får en starkare reflektion här. Nu är det 20 grader. Ser ni den reflekterande spegeln? Reflekterande strålen. Vad den går igenom. Och jag ökar det till 30 grader in. Samma punkt. Här ser ni den reflekterande strålen. 40 grader. Samma punkt. Här ser ni den reflekterande strålen ut. Det här sambandet vill jag att ni beskriver. Och det kallas för reflektionslagen. Och det är väldigt viktigt. Det var den labben.